Kära svenska folket, jag är otroligt glad och på den äran att sitta här idag tillsammans med er. Det är idag en stor dag för många i vårt avlånga och breda land. Det är många som hemma i stugorna, de saltar skinkan, graverar lax och kanske grillerar knäck. Det gör vi också på Johnningholm, för det är en fin dag idag. Det är min bemärkelsedag, min födelsemärksdag. Och det firar vi som det sig bör, väldigt kungligt. Vi hissar flaggan på halvstång och det är många fina blommor som pryder alla gångar och korridorer och hallar i slottet. Det blir kalas och såklart min stora gråse familj är närvarande. Det blir kungen, Victoria, Carl Philip och hunden Blonda. Och det ska bli väldigt fint att träffa alla mina barnbarn. Jag har gjort mig julfin, som ni alla ser. Men problemet när man blir äldre, det är att man får den skäggväxt. Det är inte lika fin. Men efter på det nya året, jag ska ona, inte på växa bort den där skäggväxten. Jag tänker väldigt mycket en sån här dag på vad som händer runt om i den stora vederliga världen. Det är mycket svårt just nu. Det är många stora ledare runt om i världen som man skulle vilja slänga in i den brasan bakom mig. Och jag tänker på alla de som inte kan faktiskt grillera laxen, gravera skinkan eller lägga på sillen en sån här dag för alla de barn som finns runt om i världen. Jag vill faktiskt tända detta ljus för alla er där ute som har svårt, som inte kan och vill fira jul. Det kan vara en svår hög tid för många. Låt oss tända det här ljuset. Låt oss tända det här ljuset. Det är väldigt fint att få sitta och ha det här ljuset så brinnande för alla barn där ute. Och god jul.